Så vi är ju här för att vi har en liten annorlunda, ett lite annorlunda ämne med tanke på dagen. Vårt huvudfokus är Kina. Det här konstiga landet i öst med massa människor som ser ut som mig. Och man inte ser hur gamla de är, typ. Men vi ska prata lite om det och varför det är så jäkla inspirerande. Men innan vi kör igång, en snabb introduktion. Så Tom, som sagt, uppvuxen i Sverige, Umeå. Har drivit massa bolag här. Senaste var TV.nu som vi sålde till Schibsted. Och sen flyttade jag utomlands. Och nu sen några år tillbaka så kör jag en startup som heter Move Shanghai. Inom träning och hälsa. Därför har jag en Fitbit på mig, vet ni. Så det är kort om mig och Jakob. Jag heter Jakob Löfven. Jag har snart 10 år i ryggen inom media. Och jag jobbar på den fantastiska byrån OMD. Med olika typer av innovationsfrågor för våra kunder. Så liksom det här med kommunikation och framförallt liksom social fokus känns super relevant. Men vi brukar alltid börja den här typen av föreläsningar med lite hygienfrågor. Den första är såklart, vilka här har hört vår podcast? Vill ni räcka upp en hand? Jag tycker att det växer, Tom. Ja, jag tycker det. Men så, alltså, vi gjorde ett event tidigare i år och då var det jävligt många som räckte upp handen faktiskt. Så att nu tycker vi att det är fel på er och inte fel på oss. Ja, det är bra inställning. Nästa fråga är, hur många här skulle känna sig bekväma med att namedroppa 2 kinesiska techbolag? Det är helt valfritt att skrika ut om du vill. Bra, Weibo, Alibaba, Tencent, snyggt. Vi ska såklart prata om de här företagen. Och vi ska prata om 2 saker. Ni ska få ett intro till den kinesiska digitala scenen. För att så mycket har hänt, men det är lite av en black box för oss svenskar. För vi tittar väldigt mycket åt väst, men inte så mycket åt öst. Och sen så ska vi djupdyka såklart i så här social-komponenten. För att den har utvecklats lite annorlunda i Kina. Och vi kan lära oss såklart jättemycket. Men ni ska få en kort videosnutt från podden. Så ni får någon form av bild av vad vi pratar om. There are 3 fundamental reasons why China is so different. When there are a lot of people, it means there is a lot of competition. For school, for job openings in the market, for, you know, decent guys and stuff like that. Du lyssnar på den digitala draken. So, according to various studies, China's gaming industry is now, in fact, the largest in the world. You may know their messaging app called WeChat. Chinese outbound M&A. Chinese corporates are buying international companies at record pace. The hottest phone you've probably never heard of. China's Xiaomi. Yes, it's staked its claim to Apple's credit. Major deal over in China. You have Chinese tech giant Tencent leading an $8.6 billion acquisition to buy a major stake in Supercell. $14.3 billion in sales bought by a Chinese e-commerce site in one wild day. Vi får jätteofta frågan, varför är Kina så relevant? Varför är det så fascinerande att titta på just Kina? Och vi brukar försöka någonstans vända på det eller svara ganska konsekvent att oavsett om man lyfter ut ordet Kina ur ekvationen, eller i det här fallet ordet kinesisk, så kvarstår det faktum att det är världens största internetpopulation. Snart 1 miljard människor online. Det är en online-population som har ett betydligt mer avancerat beteende än det som vi ser här i väst. Så mellan 5 och 10 år före oss. Och vi ska komma in på varför. Och sen såklart sista, att det är världens näst största venture capital-marknad för just tech. Så att Kina ur ett kulturellt perspektiv är, liksom, är såklart intressant i sig. Men den digitala scenen och sektorn har liksom ännu mer ska vi säga, fascinationspunkter ovanpå det. Den vanligaste storyn man hör om Kina, lite kort, då, är ju såklart extrem tillväxt. Och för oss som svenskar kan det kännas lite märkligt att saker och ting håller på att förändras där ute i världen. Men om man skulle liksom backa bandet ordentligt så ser man att till 2000 år sedan så stod Kina och Indien för 25 respektive 32% av världens BNP.
tusen år senare så har inte saker och ting förändrats så här jättemycket utifrån hur mycket man står för. De senaste 200 åren, 200-300 åren såklart, har de här länderna gått på knäna. Och Kina inte minst. Så det vi ser, och poängen någonstans med den här sliden, det vi ser är att Kina är på en bounce back. Så att man står nu för 17% av världens BNP, inte så konstigt om man har 22% av världens befolkning. Det de flesta inte vet är att 30% av den nuvarande tillväxten i BNP kommer från den digitala sektorn. Allt ifrån de här extrema företagen som byggs till att det skapar jobbtillfällen och så vidare och så vidare. Och extrem tillväxt skapar såklart leapfrogging. Och det finns tre liksom aspekter på det här. Det finns en kulturell aspekt på det, det finns en finansiell sådan och en teknologisk. Och det mest intressanta här är att de två första har någonstans raketstartats av den tredje. Så tänker den moderniseringsresan som vi har genomgått här i väst, säger de senaste 50 åren. Och så backar bandet i Sverige 50 år till idag. Och så applicerar ni internet på det här. Och så komprimerar ni den tiden till 10 år. Det är det som är så intressant. Så att vad det skapar någonstans är att utan ett legacy så blir det online-alternativet det primära alternativet. Så några exempel på det här är såklart det är e-handel. Utan ett Walmart eller utan de här stora spelarna som H&M och så vidare så blir e-handel extremt centralt och det primära sättet för människor att konsumera. Bra exempel är också i ett land där bankerna har misslyckats fatalt med att distribuera kreditkort, så blir mobilbetalningar det primära sättet för människor att betala. Och den kulturella vikten av digitala tjänster ökar såklart. Allt ifrån att man tar faktiskt makten tillbaka över sitt liv när man kan faktiskt utföra transaktioner eller föra över pengar eller handla eller vad för någonting. Men också bra exempel är i ett land där historiskt sett en föräldrar har haft väldigt mycket att säga till om när det kommer till vilka deras barn dejtar och gifter sig med och så vidare, som i många utvecklingsländer. Där får en dejtingtjänst en helt annan kulturell vikt än kanske här i Sverige där Tinder känns som en liten sprinkles on top, lite spänningsfaktor bara. Och det här i sin tur, att inget legacy, gör att det har kommit upp en extremt intressant ung konsument. Så runt 400 miljoner människor i Kina som är födda på 80- eller 90-talet eller senare, som har växt upp i en digital era. Och det här är oftast liksom missuppfattningen här vi har i väst någonstans. Att vi tenderar att se på en annan befolkning, framförallt befolkningar i öst, som att det är människor som är på vissa sätt underlägsna utifrån förutsättningar och så vidare. Den här gruppen av människorna, de har, vi hörde precis senast idag en siffra av att 80% av de som växer upp i de här tier 1-städerna, alltså stora städerna, 80% av de här som är födda på 80-talet har någon form av fastighet. Så det finns en sån finansiell trygghet plus en modern utbildning som är konkurrenskraften med den vi har här i väst, som har pressat genom hela livet att lyckas i sin skolgång. Och det skapar är en köpkraftig konsument som i sin tur också är extremt dynamisk. Och den här dynamiska, ska jag säga, personen blir så viktig för de här stora företagen. Är man då ett e-handelsföretag och lyckas på sin hemmamarknad med en så otroligt dynamisk konsument som inte är kanske ett svensk mainstream där vi pratar bostadslån och pensionssparande, utan snarare en där vi pratar med människor som alltid från tjänar 1000 kronor i månaden till 100 000 kronor i månaden. Hur gör man en produkt intressant för hela det spannet av människor? Och det är det som är styrkan till de här företagen också. Bara för någonstans jämföra, de här röda staplarna är de kinesiska företagen, de blåa är de amerikanska och sen ser vi några svenska startups här också. Och bara för att någonstans jämföra de två, så Alibaba och Amazon ser vi här längst till vänster. Och sen ser vi Tencent, Facebook. Tencent är en social media-jätte. Alipay är en motsvarighet till en betalningsjätte som man skulle kunna jämföra med PayPal då. Och är den största fintech-startup. Och Didi är idag till volymen världens största ridesharing-gigant som köpte ut Uber ur Kina. Så det är någonstans, det som är fascinerande det är att de här bolagen är nästan lika stora som de amerikanska jättarna. Men de är fortfarande på en runner-up-position. Ja, men det man ska tänka här egentligen är ju att
De är ju nästan så stora. Nu råkade ju Tencent i och för sig öka sitt börsvärde med runt 40 miljarder dollar, vilket är fyra Spotify senaste veckan efter senaste kvartalsrapporten. Så alltså nu är den där grafen lite fel redan. Men keynote är så jäkla jobbigt, så vi orkar inte uppdatera. Men det intressanta med det här är ju att de här jättebolagen som är nästan så stora som de amerikanska har ju blivit så här stora på en enda marknad i hela världen. De har inte ens gått globalt än. Verkligen. Här ytterligare ganska intressant någonstans hur man kan visualisera hur ett maktskifte har skett. Topp 10 unicorns i världen, fem av dem är kinesiska. För 10 år sedan fanns det inte ens på kartan. Man får leta ganska långt ner i den här listan innan Spotify kommer. Vilket är ett bolag som är värderat till 10 miljarder och svensk startup. Vi får också frågan många gånger hur så att säga, vi påverkas av det här. Och det finns såklart en lång harang och jag skulle kunna stå här resten av kvällen. Och morgondagen också. Men vi brukar säga att det finns en direkt påverkan och så finns det en indirekt påverkan. Den direkta påverkan är ju egentligen, det är flera områden, men om man ska ta en av de här, så att säga, det är ett stort ökat inflytande nu från Kina generellt. Inte bara ett politiskt sådant, ni har säkert hört om klimatavtal och så vidare. Men det finns en väldigt intressant aspekt på det här och det är hur stort inflytande man får på grund av att man har en köpstark målgrupp. Så när människor börjar få pengar att spendera, då blir man plötsligt viktig. 25% av världens lyxkonsumtion kommer ske i Kina 2019. Vilket gör att hela sektorer, hela segment som till exempel Louis Vuitton och så vidare, hela lyxsegmentet har börjat forma sina produkter efter den kinesiska publiken. Det absolut roligaste är Hollywood. Om ni tänker hur en kines porträtterades, tänk på det här nästa gång ni ser en stor AAA-film. Tänk på en kines porträtterades för 10 år sedan i baksmällan. Naken som hoppar upp ur bakluckan på en bil. Till idag, när det är nästan omöjligt att hitta en Marvel-produktion eller en stor actionfilm som inte har en kinesisk skådis. Eller utspelas i en kinesisk stad. Så här, vi får inte heller någonstans förminska hur mycket inflytande Hollywood har på resten av världen. Så det här kommer forma vår bild av kineser framåt. Och sen har vi den här indirekta delen av det, såklart att det är när våra företag i framtiden, vi stoltserar ganska mycket i Sverige med att vi är duktiga på att bygga digitala företag, när de ger sig ut och har ambitionen att vara globala, så kommer inte de bara stöta på konkurrenter från väst, utan såklart från öst också. Vilket gör att vad sker när man börjar konkurrera med varandra? Jo, man börjar kopiera varandra. Så liksom, den vägen så kommer vi se, stor sannolikhet att vi kommer se att Spotify kommer behöva kopiera kinesiska tjänster och så vidare i framtiden. Ja, och då kommer vi faktiskt in på dagens huvudämne. Alltså, det finns ju otroligt mycket spännande exempel från Kina om hur man är världsledande. Och som ett exempel på disruptive tech som Jakob säger. När till exempel ride-sharing-marknaden, det vill säga att Uber och sådana saker. När den kinesiska ride-sharing-marknaden är 3 gånger större än den globala ihopslaget, då är det inte så himla konstigt att kinesiska bolag skulle kanske ha bäst algoritmer för att kunna optimera trafikflöden. När de har 3 gånger mer data än någon annan. De har 5 gånger mer data än hela globala Uber. Så att det finns jättemycket intressant där. Men det vi ska foka lite grann på idag, det är WeChat. Så tidigare idag så såg vi lite siffror om hur starkt Facebook Messenger har börjat bli här i Sverige och hur stark messaging generellt börjar vara. Och alla vi här inne använder väl WhatsApp och messaging, antar jag. Men när man kollar in i Kina så är det ganska intressant när det gäller det sociala beteendet, alltså social media-beteendet i Kina, så har man faktiskt tagit så otroligt mycket större kliv än oss i väst. Men ligger ganska många år före faktiskt. Så att när man tittar på social i Kina så är det lite som att se in i framtiden för väst. Och det är det vi ska gå igenom lite grann idag. Men innan vi kör igång så har vi en snabb intro till vad WeChat är. Start. Den är inte röststyrd den här sliden. Prova igen. WeChat is an example of, for lack of a better word, a super app.
It's a Swiss Army knife that basically does everything for you. It's your WhatsApp, Facebook, Skype, and Uber. It's your Amazon, Instagram, Venmo, and Tinder. But it's other things we don't even have apps for. There are hospitals that have built out whole appointment booking systems. There are investment services. There are even heat maps that show how crowded a place is, be it your favorite shopping mall or a popular tourist site. The list of services goes on basically forever. But it's not the variety of things you can do on WeChat that makes it so powerful. It's the fact that they're all in one app. So why does that matter? Hypothetically, imagine you're sitting at home and one day you notice your corgi is dirty. You open WeChat, hit a few buttons, and a few hours later a man shows up at your door with some shampoo and a big vacuum. Your dog gets cleaned and he looks great. You take a photo, you share it with your friends, and tag the dog cleaning business. You haven't left the app. Your friend who likes Hello Kitty and works a boring office job is slacking off at work and looking at WeChat. She sees the photo of your clean corgi. She decides she wants her poodle clean. She clicks the tag on your photo and orders the same service. Within seconds, the man with the big vacuum is on his way to her house. She pays him, and he's happy because he got paid instantly on WeChat. She starts chatting with you to thank you. Neither of you have left the app. While chatting, she tells you about a new hip noodle joint. She says, you have to come. It's a schlep, but you accept. She orders food while still at her desk. You order a taxi. She pays for the food. On the way to her house, the man with the big vacuum invests the money he earned from both of you into a wealth management product that's probably a little too risky. Neither of you nor the man with the big vacuum have left the app. Both of you arrive and the app tells the kitchen you're there. Your WeChat profile photo pops up on the wall. It's an old photo from the year you had that weird part in your hair. Of course she makes a comment. Your food is served. You notice your meat is a bit overcooked, so you snap a photo and post a disparaging restaurant review. You're already on your phone, and you remember you still owe your friend money because she paid. You transfer her money. Neither of you, the man with the big vacuum, nor the restaurant, have left the app. At the restaurant, there are no menus, there are no waiters, there is no cashier. There is only WeChat. Så det är alltid intressant att snacka om var en app är idag eller var ett bolag är idag. Men vi skulle vilja backa tillbaka lite grann och försöka få alla förstå här vad som gjorde dem så här stora. Så att i grund och botten var WeChat egentligen en sms-klon eller tänker en enkel version WhatsApp eller typ det WhatsApp är idag som är bara enkelt. Men man kan messa med varandra, eller hur? Det var ju så allting började. Men sen när de gjorde det och började hålla på med det här med chatter och sånt så började de inse en enda grej. Och det var att fasiken, det är så här alla vill kommunicera med allt. Det är så här vi vill kommunicera när vi använder smartphones. Och utifrån det beteendet så byggde de sen lager efter lager efter lager av kringtjänster. Där det fanns bara en enda strategi. Vad allting som en digital användare, smartphone-användare, behöver göra, det vill vi ta kontroll över. Så slutresultatet, en gång borde uppdatera siffran, men över 900 miljoner dagliga användare. Och där WeChat som ensam app tar upp 35% av all tid en snittkonsument i Kina spenderar i mobilen. En enda app. Alltså det här, och det är det här som är så himla intressant. För att man kan ju ifrågasätta hur mycket mässar folk i Kina egentligen. Det är helt sjukt i huvudet. Men det är ju för att folk, WeChat är ju så himla mycket mer än bara messaging. Man kan göra hela sitt liv i WeChat. En grundsammanfattning av det som vi såg i videon är att allting man behöver varje dag finns i en och samma app. Ett och samma ekosystem. Så visst, grunden är messaging. Men messaging i grund och botten är ju ordet kommunikation. Eller hur? Och vad gör man när man ska köpa saker? När man ska träffa sin potentiella framtida fru? Eller när man ska åka kommunalt? Man behöver kommunicera. Så att det finns ju så
mycket fokus oftast på just de här olika grejerna som vi just pratar om. Man kan dejta, man kan betala och så vidare och så vidare. Men det intressanta i det här, det är hur allting är sammankopplat. Det intressanta i det här är hur allting är ihopkopplat och därför kan bli viralt. Och hur både det gör det mycket enklare för användaren när de försöker uppnå någonting. Men också möjliggör alla olika små nischer och vertikaler att kopplas ihop. Och i sin tur bygga ett stort ekosystem. Vi ska försöka gå vidare lite grann och prata lite om faktiska implikationer. På vad som händer när man blir messaging first som man blivit i Kina. Och den största implikationen det här har på är faktiskt varumärken. Traditionella företag. Så jag har en bild jag vill visa för er alla här. Så att om ni ser här så ser ni att vi har kört en liten röd cirkel, en fyrkant kring H&M. Det intressanta i den här bilden är att i messagingfönstret så har H&M lika mycket yta som min kompis Jakob. H&Ms börsvärde är sjukt mycket högre än Jakobs. Men det är ju det här som blir himla intressant och konstigt samtidigt. För om vi jämför det med mot västerländsk social, vi tar Instagram i det här exemplet, så har H&M både nummer ett mycket större exponeringsyta. Man kan faktiskt kanske kommunicera en känsla eller någonting till målgruppen. Men nummer två, det andra viktiga är att H&M faktiskt kan komma in på den där ytan genom att betala pengar. Därför H&M kan utnyttja sitt börsvärde för att bli populärare än Jakob. Men i messagingfönstret så räcker det med att Jakob skriver någonting lite roligare än H&M för att Jakob ska ha bättre börsvärde i min bok än H&M. Jag hoppas att jag har högre börsvärde i din bok. Och det är det här som är så himla intressant när det blir messaging först, när fönstret blir alltså, på riktigt earned media eller vad vi nu vill kalla det. Och det slutar inte där. För vad WeChat har bevisat är vad som händer när du integrerar hela flödet in i samma fönster. Så det är ett konkret exempel på ett varumärke i Shanghai som råkar ha engelsk målgrupp. Så vi valde lite engelska screenshots här. Så att från messagingfönstret, det ni såg innan, det ni såg H&M-fönstret, så klickar man in på då H&M, då, eller i det här fallet Fields som de här heter. Direkt kommer du in på deras sida, alltså motsvarigheten till en Facebook-page. Där kan du läsa artiklar de publicerade om antingen erbjudanden eller brand stories eller vad det nu är. Och via samma fönster kan du bara trycka på en liten knapp där längst ner för att omvandla det här till ett chattfönster med varumärket. Så istället för att du ska försöka hitta kontaktinformation, ringa dem när du har ett problem. Det enda du gör är att du trycker på en ikon och börjar skriva. Vad hände med min order som jag försökte beställa? Gick inte. Sen klickar du på en artikel, kom in på direkt då in i deras integrerade e-handel i messagingmiljön. Där du direkt kan browsa produkter. Så där ser vi nu ett ganska bra erbjudande för någon köttbit. Trycker, köper, betalar. Allt är klart inom en minut och du har aldrig lämnat appen. Så det här är inte bara bra för WeChat. Det är ju fantastiskt bra för WeChat. Det är därför de är värda nästan 500 miljarder dollar. Men det är också fantastiskt bra för mig som användare. Allting är integrerat för mig. Om inte betalningsgrejen funkade, trycker på bak en gång, öppnar chatten och börjar skriva direkt. Istället för att slänga mig på telefonen och börja ringa någon kundtjänst och så vidare och så vidare. Det som är intressant är någonstans är att hur det här utmanar och disruptar hela, liksom, vi kan tänka oss App Store-ekosystemet idag. Alltså, vill jag nå ut med min tjänst, en användare, så går jag via App Store eller Google Play och den typen av portaler. Men i en sån här värld så behövs det bara en app i princip för att sköta 80% av allt du behöver göra på nätet. Det är det som är så extremt intressant. Så att, jag menar, ska jag ha en taxi så skriver jag bara till Uber och säger pick me up. De vet ju vad jag är. Det är redan integrerat med betalningslösning alltihopa. Så det är liksom en vinkel på det helt enkelt. Och det vi ser här, vad som händer när, som sagt, när H&M inte kan köpa in sig i mitt fönster. Mitt huvudfönster där jag har 35% av min time spent. Det är att best content vinner på riktigt. Vi har alltid pratat om det kring social, men man kan muta in sig ändå. Det vet vi alla. Men nu när du bara har en mening
som vi såg innan i första fönstret för att övertala målgruppen att klicka på dig. Det är då content vinner. Och vilka är bäst på content i Kina? Det är inte varumärkena utan såklart influencers. Och det vi ser är hur när allting integrerat i det här ekosystemet, hur influencers har tagit steg längre. Så att här i väst så pratar vi väldigt mycket om att vi jobbar med influencers för att få dem att marknadsföra vår produkt. För att skriva, ha ett långt partnerskap över tid där de bygger vårt varumärke och vår produkt. Det influencers i Kina gör är att de har integrerat allt in i sin egen e-handelslösning. Så det vi ser på bilden är en superkänd mode-influencer i Kina. Du trycker in på hans artikel, han har direkt redan listat upp en massa plagg han tycker är snygga. Integrera in dem i sin e-handel och det är plagg från olika varumärken och där du direkt kan köpa plaggen från hans e-handel. Utan han håller inte på med lagerhållning, ingenting, det är en tredjepartslösning och allt är integrerat. Så att han har gjort en shoppinglista och att det är en topp 10-lista sånt som funkar contentmässigt, men du kan direkt köpa. Vad händer när e-handeln, konverteringen landar hos just till exempel influencern eller Jakob för den delen om han skulle vilja sätta upp samma sak? Jo, hela kundrelationen förflyttas från klädvarumärket till den som gör content. I slutändan i det här ekosystemet i Kina, när vi sätter vi ser det till sig nu, är H&M bara en leverantör. De är en B2B-leverantör till någon annan som har klurat ut hur man säljer rätt plagg till rätt målgrupp, hur man får dem att konvertera mest och mest viktigast av allt, de sitter på CRM-datan. Och det kan ju te sig skrämmande och det kan låta skrämmande om man är ett varumärke, men samtidigt vad det här har gjort, det är ju också att varumärkena i Kina är ju inte dumma i huvudet heller. Eller hur? Så det gör att de har varit tvungna att utmana sig själva mycket, mycket mer när konkurrensen är så hård. När de långsiktiga implikationerna är så extrema att man totalt tappar CRM. Vilket gör att det är väldigt intressant att studera Kina och kolla vad olika varumärken till exempel gör för att förflytta tillbaka makten till dem. Och ett sista ämne som vi har sett väldigt mycket hända inom messaging och vad det har drivit är ju att när du sitter med allting i mobilen, när du har mobila betalningar som är extremt stort i Kina, alltså mobila betalningar i Kina hanterar mer pengar än vad Visa-kort gör globalt. Men det som händer med det är att när mobila betalningar, när allting är i samma fönster, det blir så himla enkelt att betala. Så att för mig att gå på stan och betala en femma känns jättejobbigt. Eftersom jag har ett kort här i Sverige. Men där går det så himla snabbt. Och det har också öppnat en helt massa nya produkter. Där man på riktigt har mikrobetalningar. Till exempel, jättemånga har slutat sälja böcker i Kina. Man säljer läsning sida per sida när du är inne i WeChat. Och då skulle vi ställa oss frågan, skulle det här kunna hända här i Sverige eller i väst? Vad tror ni? Inte riktigt. Jag tror inte heller. Jag tror inte WeChat kommer finnas här. Det tror jag inte. Men för det här är helt häftigt. Alltså, conversational commerce är någonting som vi pratar om väldigt mycket i teorin. Och vi ska ju ställa oss frågan, kommer det här till oss i väst? Och då kanske vi får titta tillbaka lite på hur de två senaste åren har sett ut. So now that Messenger has scaled, we're starting to develop ecosystems around it. And the first thing we're doing is exploring how you can all communicate with businesses. But I've never met anyone who likes calling a business. So we think that there's got to be a better way to do this. We think that you should just be able to message a business in the same way you'd message a friend. You should get a quick response, and it shouldn't take your full attention like a phone call would. And you shouldn't have to install a new app. What we want is really fluid conversations between and experiences between people and businesses. We're also launching the next generation of Messenger platform. We already have AI that helps businesses answer all kind of questions from their customers. And today we're going to launch a bunch of discovery tools. So, vad vi ser nu, de senaste två åren, så har
världens mest inflytelserika företag inom techvärlden. De med störst krigskassa tillsammans med ett få antal bolag. Bygga exakt det som WeChat har lyckats bygga i Kina. Alltså punkt för punkt för punkt så ser vi att det de rullar ut är det som WeChat har byggt. Så jag menar, jag tror att det är lätt för oss, när man tittar på den här typen av grejer, så är det lätt för oss, även när vi diskuterar de här grejerna, att man börjar prata om features väldigt mycket, man börjar prata om chatbots, man börjar prata om de här enstaka komponenterna. Men det viktiga som vi behöver ha koll på är såklart ekosystemet, för det är det som kommer förändras. Alla där ute är ute för att disrupta nästa spelare, framförallt inom Silicon Valley. Det kan vi inte, ska vi liksom aldrig förminska. Och det är det som gör det fascinerande att titta på Kina. Och det här är inte bara ett område som vi ser att vi kan hämta extremt mycket inspiration. Så vi brukar säga det att det finns ett learning opportunity just nu för oss i väst. För att nu är det så att de ligger 5-10 år för oss i framtiden. Och om vi börjar exotifiera det här för mycket, om vi börjar distansera oss till Kina för mycket, då kommer vi gå miste om ganska mycket bra insikter. Avslutningsvis, när vi började titta på de här grejerna för några år sedan, så sa du, Tom, du sa once in a lifetime var ett begrepp som kom upp ganska många gånger, som verkligen fastnade hos mig och någonstans liksom är grunden för hela podden. Kan inte du förklara? Ja, absolut. Och vi fick just slut på tid, så vi förlänger det här med en minut, tror jag. Nej, men jag och Jakob, jag är 86, jag är 31 i år, och jag jobbar med internet sedan jag var 18, så min första bolag var 18. Men problemet för min generation i alla fall, det är att vi var lite för unga för dotcom. Och vissa här inne var ju med under dotcom-bubblan då. Men för oss som inte var där, och det var jävligt mycket ångest för de som var där då. Men för oss som inte var där, så alltid känt så här exotiskt på något sätt. För det var då internet slog igenom på riktigt, eller hur? Vi fick aldrig vara med om det. Och sen så kom ju mobilen 2008, och det var jävla coolt med smartphones och iPhone och sådär. Det var ingen riktigt så här stor mega Big Bang-händelse. Men sen vi började studera Kina, anledningen till att jag flyttade till Kina för att starta min nästa bolag där och inte i USA där jag bodde vid den tiden, eller i Sverige, var helt enkelt för att det här är coolaste business caset vi har sett under vår livstid, och det vi kommer se fortsatt. Alltså business case i form av ekonomiskt business case, alltså BNP-tillväxt i form av 1,3 miljarder konsumenter, i form av smartphone-penetration, innovation kring mobila betalningar, ride-sharing, fintech och så vidare och så vidare. Det här är det coolaste vi kommer ha sett. Och jag menar inte med att det ska låta deprimerande, jag menar med att det är fantastiskt inspirerande att lära sig från det. För att vi är bara i början av resan. Men det är exakt som Jakob säger. Att det vi i Sverige var sjukligt duktiga på, det var att inspireras tidigt av Silicon Valley. Och fatta själva och bli innovativa och ta nästa steg. Det var det som byggde Spotify, Skype, Minecraft och så vidare. Men när innovationen förflyttas över till öst från väst, så måste vi hänga med. För om inte vi lär oss i samma takt som innan, så är vi 9 miljoner människor, en stadsdel i Shanghai där jag bor, absolut ingenting. Tack för mig. Tack för oss. Tack.